Nej, man. Hva skjer? Vi bor i et linto. Ja, det var vel plasseret Esbern. Ja, Esbern. Good job, man. Esbern. Nu på sängen. Okej, nu tar linter efter. No! No, Símun, no! Jag var faktiskt att han vinstade att han lever inte. Oh, shit. Ja, men vad är det där? Esbern. Han var sjukt skåd, Esbern. Okej. Ah, nej. Okej. Att det var ett nice skåd, bro. Vad säger om man? Ska du säga? Ja. Åh, är det här sen? Jag hörde Nej, det säga. den är långt nere. Du tvär sig. Ah, här. Kan du bara sätta på någon? Ja, men jag är färdig kanske som någon ny. Jag vet inte, ska du ställa med? Du var tjej stäv eller uppe, det låter det så check. Lägg mig inte. Snittar du långt ner att säga. Okej. Okej, Just you wait. Yes, sir. Okej. Dream team. Jag ser mig över det. Att det som Esbern märkte det att du ska stanna själv. Vi är perfekt linter du gör det. Yes, sir. Ja. Det tog just stilla sig sån bräckastö som du är jag katten. Säg mig tjej. En sån säger. Alltså, när Saxonale, han är Digidestined att fatta. Ja. För ni det. 'Cause you smart, nigga. Jag har fått för armor. Very smart, yes. What my god. Smart, very clever, yes. Holy, Esbern, ikke gjør test atler. Skjøt en granatskott nyer og få flink til å drukne. Flink. Ny en håle, bare til kutcher. Du skillshotade det shit. Nej, det är det göra. Ja, men du var litt kjent på det lasta va? Jag ska inte dräpa mig och ösna. Okej. Du kan Jag fick stoppa. sätta på slipsa druckna här Jag så. tror ärna, men... Wow, går det man? Kan jag inte granaten? Dream team is Símun. Just wait, Buster. Damn. Yep. Okej. Det är kocken att äggfall. Nektar och äggfall till kocken där. Nej, okej. Wasn't that right? Alltså, jag har sagt, kan inte... Jag vet inte vad det är. Jag vill ha handen nu. Så det är kocken, han ska inte riskera näka. Ja, Han är så bra här. Kanske flytta. Ja, för att jag... Ja, jag tar är bra tupe. Snacka om kockar nu. Ska ett vet han hångranat i rum tonnorna. Men ett play bara vet han hångranat bara syna så. Kör den rätt då. Skott åt honom och så bara fem Ja, veckor. så är helt det brukt Waker-skåd som du käkar till själva. Den köpa. Jag är sikta efter fjällen och natta för tunnorna. Vi har fått fullt såna kassa. Ja. Vi kan inte ner. Härifrån? Synd långt ner. Kan det vara härifrån? Ja. Halt! Ja, okej då. Men jag missade att det är ett truscht som är MON. Fyra space och så kommer Professor Pinky lite. Ja, Okej. ja, Essie. Köp SC till No! han att ta No! Leave me alone! Nej, Símun. Low gravity, go man. Too late. I'm so sorry. Du vill inte göra skullshot där. Du gör jag ett skullshot äldre. That's how the world turns. Motherfucker. Vill du se att han mina armor är oftare än tunning? Ja. Ja. Ja, jag tog min, alltså min, ja. Högre frekvens med det. Ja. How you doing, Levi? Jag tog stant jag var nu. Du har bara la linjer, det är med Little Betsy och Gordon Sleep nu. Ja, det är också. Just wait. För So long now. I'm trying this new thing called skill. Ha! Shut up, Esbern.
Yeah. Sir, don't do what I think. No! Bare roll it. Jeg har nekk petroskudd. Esbern, jeg har bare fire armor. Just Chill, Linda. Chill. He's got this. No! Go now! jump! Jump, my Shepard! fluffy Go friend! away! Jump! Yeah. Genius. Okay, men det er helt sykt det som jeg har. Alla har Nick bättre än honom. Nei, skal få han ut i vattnet. Nu är det på mitten. Okej, kanske jag samlar. Flinka nu. Så att jag finner mitt måste kicka på ett ovan här. Utan handa kanten där så känner du bara. Kanske Esbern brukar en granat som mega simpel. Granat är Ja, kan ta. Ja. Okej. så kan spela upp i 2009. Ja, okej. Men så får jag upp. Bara 5 sekunder här. Kan du stanna här? 5 sekunder. Nej, ikke her. Ikke. Så det är Nok! Stann upp efter det lugga. Nej, det är mina. Nå, okej. Mina! Wow. Du er så heldig Anna mina. Åh, hejtet din koker. Fucking cool. Mine. I like to live on the edge. Russisk roulette av det. Plus next Jag year. tänker mer först när jag extremt och gör Símun. Lägga fläskor. Fuck this shit. Men du har 6 för Ja, men vi ser Mr. Löva hatten så. Hur är det? Get it. Okay. Shit's going down. Oh shit. Vad heter det? He kan vara två över. Jag minns att kocken är bara ett fire armor efter. Shut the fuck up. Du får måste Oh! Shit! Watch yourself. No! Boom. Det är gott lov man. Dramatisk. No! Vad är nuts? Shit. Oh, you have. Relax and hell were a worthy sacrifice. Oh nej! Killing spray! Come on. Får ju alltid honom så slött. Oh, say hello to my little friend! Jag får inte bombsiratter. Hey, just wait. Wait. Det är så känd. Det är som att göra det. Ja, det tror jag aldrig. Men Gordon Freeman. här till vänstra. Left, go to the left. Aj, rackar! Ja, precis. Nej, god. Ja. Jag stod på min CV. No! Okej, kom så! I believe in you! You are a false shepherd, Esbern. Nej. Du man Frenchish på Saint, måste jag säga. Yes, sir. Okej, nu. Varför är det de säger bästa ofta? Okej, kan du stanna här? Team say John. Att det är shortens. Okej. Jag tack vad det så gott. Simpla. Nej, hoppa över till allt och kolla Watch det. this. Ja. Säker. Och jag tror inte lira I'll get you. säger Yes, sir. armor alene jag säker. Kemer? Ja. Så det kan vara värre om jag vet det, men jag har ju 8 armor och det är bara 4 för mig. Men jag har inte snäggat det. Agumon, gotta catch 'em all. Men att det här äggvald och Dora Smäck är faktiskt ett namn till äggvald, men det måste jag be. Äggvald, Ja, stiga håll. äggvald, Dora Smäck. Obviously. Whoops. Yes, sir.
Da miste jeg to mulig at drepe meg til du er en armor i 5 liv. You could have prevented it, but you did. Ja, men nu är det monster. Ja. Jag vet inte. Gravity, bro. Gravity. Så jeg styrer den litt. Vattlar bara, har vi ner i vattnet. Det ser gör ta mig ner i vattnet. Det är en inside joke som jag har med showen. Du Det är Michelle, man. Det var egentlig mer gudser omspang. Hvordan bye? Shit. Jeg vet ikke, du har jo vita sort. Du är... Word out. Men hvis jeg er to er i kursen. Bara. Vet ikke mer hvis You ain't Jeg kom bara mot kutchen. always going for the style points. Nei, men jeg tror jeg kan også Somewhere else. Ok. Oh shit! Alltid för mot kursen någon. Ok, ger bazooka. Er det bort å bruke bazooka Ja, bara? bara där. Jag pratar om. Bruka pistol. Här är alltså boxen. Kan slå det via sån här? Taste your own. Nu är vi persmer. Taste the shit. Så jag Hur ska jag hjälpa en som trapp med? Ja. Det gräsar den där. I murdered everyone who ever knew and cared war. Yes, Now, sir. no. Yeah. Well... Fuck, jag ska better. Ska vi en dick mot Levi? Ja, det vi. Mitt mal är så vinna, men jag vet inte. Allt för pengar. Tycker maten Levi. Jag tycker maten Levi. Digga. Ah. Jag kicklar med. Strejka Levi. Strejka Levi. Strejka Levi. Jag kan inte desaktivera. What? En? Ja. It was all part of the plan. Minnas det i Janet har vi körde planerna och vi satt sån chitlio. Dick. Det är just chitlio. Oh, fuck. Shit going down, Levi. Shit going down. Just It's here at going the- down. Shit is going down. Shit is going down. Shit is going down. Shit is going down. Why? Kan det ta? Ja. Get a donkey. Worms Armageddon. Brukar han nu? Jag vet inte vad Okej, jag har måste brukat en göra banta. Armageddon. Alltså, det är som affär Armageddon så nöjs man instantly bror. Nej, jag förstår Jag inte. vet, men det är inte. Okej, nej. Ja, det Okej. Jag är... känner reglerna till det här, Símun. Don't worry. Ja. Switchan brukar man inte vara med. Jag prövar, Ja, okej. Man lär sig som fan om. Helt det lär sig vid sin färg. Utan är att jag ger jag fel. Så där turista. Jag super Att vi kan. Så. Ja, så visst. Och så ut, in. Du är så snäll! Ja, men så färs 9. Paniker. För 9 på första gången. Ja, kan du bruka airstrike nu? Ja, okej, klick. Här, första. Down with it. Och först jag finna vapen i time. Yes. What will you say, Símun? Och för allt wait. så är det. Don't chop me. And my point still stands. Du måste träffa Levi och en Gerda. Nej, det är awesome. Jag vill switcha att det är Esbern. Shit's going down. Oh, no. Alltså, vi shit is going down så kan inte ut från att lägga coach. Oh, wait. Yeah, you're right. Oh. Ja, jag hoppas han får mig. Han efter det. Kan ni inte försöka läsa honom? Så lägger jag bara.
Shit, this go. Han ska lägga det efter. Oh, down. Nej, det bäst. Han fechou där med det. No. Well. Yes, sir. And boring. Watch this. Woo! I got you back. I'm dead meat. Yes, sir. Hey, just you wait. Just you wait. So long now. Hip. Hip. In the pixel där. Oh. Kocker vann. That was easy.